Något sånt där jag tänkte mig. Men hallå, nej. Det kommer inget blod när man blir huggen av en lightsaber. Ja, men alltså det spelar ingen roll. Vi kan inte ha en jädda riddare i filmen. Alltså vi har ju ännu ingen budget på 4 miljarder för en jävla actionfilm. Ja, men då ska jag vara skådis i alla fall. Alltså ja, men skitsamma. Så länge inte någon jädda riddare så är jag nöjd. Ingen annan som har någon idé? Jo, men jag har en idé som jag tänkt på. Den är asnice. Nej, fy fan. Nej, men alltså den är nice. Den är så jävla dålig. Men jag vill höra. Tack, Sanja. Jag har alltid gillat dig. Alltså, har ni hört Fjärilslarven av James och Karin? Alltså den är sjukt nice. Det handlar om en sån här, en man som tror att han är en fjäril. Så vi kan spela in en musikvideo till den. Och så handlar det om en man som bor uppe i träd och tror att han är en fjäril. Alltså nu vänta, lyssna på låten, jag går fatta. Jag är en liten fjärilslarv som legat och förhoppat mig. Men nu så vill jag gärna ut och pröva mina vingar. Jag vill flyga, flyga långt, långt bort. Då fäller jag ut vingarna, så räknar jag till 4. 1, 2, 3, 4. Ah, nu flyger jag. Nu flyger jag. Ja, nu flyger jag. Men vad fan, du kan inte döda min skapelse. Vad fan, skärp dig. Men det såg alltså, kul ut. Vad fan? En jedi skjuter inte blixtar och inte på en oskyldig fjäril. Alltså, grabbar. Här. Nu tycker vi har för lite kärlek här. Kan vi inte göra en romantisk film? Tänk typ solnedgång på ett berg, ett nykärt par. Det är en sak jag vill säga dig. Vadå? Du är jättesöt. Nej. Jo, du är den finaste människan jag någonsin mött. Du är den finaste människan jag någonsin mött. Alltså, Tobbe, inga jedis, okej? Okay? Det kommer inget blod när man använder en lightsaber. Okej, okay, men jag har en idé. Vad sägs om att vi gör en musikvideo? Typ något med sommartema. Kanske Ida sommarvisa? Nils? Nej, okej. Okay. Typ något i stil med... Du ska inte tro det blir så.
Det är inte kul om vi har en video istället. Nej, men Tobias, om du bara lyssnar på vad jag föreslår. Du ska inte tro det blir så. Nej. Du ska inte tro det blir så. Det var en jättebra idé. Vad hände sen? Tobbe, vi ska inte ha några jänta riddare. Blodet. Va? Jag har en idé. Lyssna här. Skräckfilm. Tobbe, nu får du fan ge dig! Vi ska ta någon jävla jäddarriddare! Vart varenda jävla idé vi har haft och sabbat! Jag vill inte ha den jävlen här! Fan, skärp dig! Det är så jävla frukt! Okej då, okej. Ingen mer ge dig. Okej. Skit redan. Alltså... Kan vi inte bara göra en film om att göra en film?